Snart är det val. Ditt val. Vårt val. Det är många som säger att det här landet är på väg åt fel riktning. Att vi kan göra bättre. Och det tycker vi med. Vi tror att det här kan vara den sista chansen att verkligen påverka klimatet. Vi kommer att kämpa för att få fler länder att samarbeta med oss och rädda vår miljö. Vi ska värna om djuren och stå upp mot orättvisor, både innanför och utanför landet. Vi ska satsa på skolan, vården, säkerheten och arbetsmarknaden. Vi tror på jämlikhet, tillväxt och välfärden. Men framförallt, att bygga en gigantisk skräckinjagande terrorsatellit kallad Tors hammare. Så rösta rätt nu i september. Och rösta på oss. Tack.